Jag vill börja prata om David Batra. 1994 gjorde jag fruktansvärda misstaget att vara konferensier på en stand-up-tävling i Malmö. Och där var det en ny kille som heter Johan Glans och en som heter David Batra och tävlade. Och jag propsade på att de båda två skulle vinna. Och sen tog jag upp... Ja, Johan ska inte lägga någon skugga över alls. Han är kul. Och nu har han liksom drabbat er i tv-kanaler och överallt. Så jag vill ju helt enkelt bara be om ursäkt för att det är lite grann mitt fel. Att han har kommit till er och sargat er och förstört era kvällar. Och... Men som sagt, vad fan gör man inte för integrationen? Petra Mede. Du har fan i mig den starkaste röst som finns på norra halvklotet. Din röst är så stark. Den är inte bara stark. Den har en otäck dissonans. Du är den enda människa jag vet som låter som Elisabeth Tarras Wahlberg ser ut. Ja, men nu ska vi till den här falska varelsen här. Vi har jobbat sedan 89 tillsammans, då och då, fram och tillbaks. Hon är alltid den varma, goa med sina stora, runda, snälla ögon och med sin jävla gotländska. Hon pratar inte gotländska egentligen. Nej, jag kan fler språk än du. Ingen förstår vad hon säger. Ja, men alltså, grejen är, under alla de här åren så blev jag betraktad som den som sa snuskigheter, men hon med sina stora, snälla, runda ögon sa, ja, babben är så fin, Lenny, han är ond. Babben kunde köra skämt som jag aldrig skulle drömma om att säga. Om jag sa gylf, då stod det rubriker, Lenny är snuskig, jävla kvinnohatare. Här är människan som vars största skämt handlade om att hon inte förstod hur det var det här med vitsen att ha telefonsex. För efter man hade stoppat in luren så hörde man ju inte vad de sa. Hon gick fri. Dessutom ska man veta att på den tiden var det alltså gamla bakelittelefoner med en stor jävla lur. Det var tur att det var sladd på dem på den tiden. Så du fick ut det här samtalet. Ja. Men jag kan säga så här. Babben är varm, god, snäll, rar. Men framförallt så är hon min absolut bästa vän. Kram! Lenny Norman! Och kvällens huvudperson sjunger ju jazz. Och så jobbar hon med stand-up och har haft egen talkshow som OS-reporter. Och man undrar, hur orkar hon med allting? Och hemligheten bakom det här, det är en stadig frukost. Kolla själva! Redan klockan 4 varje morgon, långt innan solen går upp och staden vaknar, börjar arbetet med att förbereda Babbel Larssons frukost. Ingen rast, ingen ro. Klockan 8 ska maten stå på bordet och hela 40 personer arbetar i skift med att färdigställa allt. Choklad och skaldjur utgör själva basen i Babbens diet. 12 chokladkakor och 14 liter skagenröra står på menyn idag. Men också 2000 vinerbröd, 900 praliner och 15 kilo majonnäs. Babben är noga med vad hon stoppar i sig och ingenting lämnas åt slumpen. Hennes frukost har blivit en egen industri och omsätter idag 18% av Sveriges matproduktion. Äntligen! Här ser vi Babbens frukost stå färdig för paketering och leverans. Precis i tid, och Babben kommer att överleva ytterligare en dag. Nu kan arbetarna pusta ut, men om bara några timmar är det dags för mellanmålsskiftet att stämpla in. En stor applåd! Babbens frukost! En stor applåd! Ja, vi ska bli lite allvarligare nu. Jag vet inte om ni känner till den här stiftelsen Min stora dag. Alltså det är en stiftelse som hjälper till att uppfylla sjuka barns största drömmar.
Och vi här på Rosbobär kände på en gång när vi fick den här förfrågan att det här vill vi stödja. Så att jag ska berätta för er om en kille som bara 2 veckor kvar att leva. Ni kommer att träffa honom och jag vill uppmana er att skratta gärna när han läser från sin lapp. Han kommer an direkt från terminalavdelningen på Astrid Lindgrens barnsjukhus. Han är en riktig fighter. Han heter Messiah Hallberg! God afton, mina vänner. Hör ni mig? Det har varit en del skämt. Och jag misstänkte att det skulle komma en del skämt på Messiah Hallberg. Vem är du? Originellt, mina vänner. Låt mig ta ett ögonblick och förklara vem fan jag är. All right? Babben, jag ursäktar, det kan ta ett tag. Lite syltkaka kan aldrig skada tant, eller hur? Nej. Mitt fulla namn är Mårten Messiah Nils Gustav Hallberg. Jag är 26 år gammal och kommer från en liten stadsdel som i folkmun kallas för Östermalm. Tack så mycket. Och vem jag är den man som har gjort snabbast karriär någonsin i komikersverige. De 10 månader jag har haft har ingen komiker någonsin haft. Inte Björn Gustafsson, inte Robert Gustafsson, ingen. Så det är vem fan jag är. Och det är därför jag är här ikväll. Är du nöjd med det svaret, Lenny Norman? Mycket nöjd. Tack så mycket. Petra Mede, ni såg henne här idag, fullblodsproffs, eller hur? Hon tjatar ofta om att hon var med i Melodifestivalen. Och det är fantastiskt, Petra, att du gjorde det. Jag vet Björn Gustafsson, som var med året innan dig, slog igenom. 3 månader senare gick han in i väggen, blev utbränd, eller hur? Försvann. Ingen har hört talas om Björn Gustafsson sedan dess. Jag tror att hela Sverige tänker, det har gått ett år nu, Petra. När fan ska du bli utbränd? Och då menar jag inte lite fjolligt utbränd som Björn Gustafsson, utan jag menar riktigt jävla utbränd. Som Monica Zetterlund. David Batra är här ikväll. En applåd för David Batra, mina vänner. Han har tagit sig hit ikväll. Fantastiskt. Ända till Människobyn. Wow. David, jag ska vara ärlig med dig. Som komiker, jag tycker att du är en ganska dålig mellanmjölkskomiker. Du är inte min stil. Men jag vet att folk älskar dig, men du är inte min stil. Med det sagt menar jag inte att allt som David Batra står bakom, att jag avskyr det, okej? Okay? Jag menar, jag älskar tandoori-kyckling. Älskar det. Chicken madras, briljant jobbat. De här namnbröden man doppar i såsen, fantastiska. Det är just som komiker, jag tycker att David ibland inte räcker till. Jag skojar bara lite med David, vi kan ta en bild. Jag har alltid velat ha en bild när jag skakar hand med en svart man. Inte svart, säger ni. Svart nog för mig. Babben Larsson, låt mig vända mig till dig. Hur var syltkakorna? Ah, jag sparar dem till sen. Jag förstår det. Du vill inte ha allt det goda nu. Vi gör så här. Nu har du lite dammsugare också. Så klarar du 2 minuter till, eller hur? Jag tycker inte om dammsugare. Du tycker väl inte om något när man måste röra på sig?